Rinat Shamsuto, välkommen till Vilmanstrand och Idrottsparken. Tack så mycket, tack så mycket. Det är trevligt att vara här. Vi var ju här förut med också ryska klubbar. Så det är alltid fint att vara här. Vad tror du att hurdan match ska det bli? Matchen. Den starkaste kommer vinna, den som har lite mer tur också. Så vi ska försöka visa för dem det vi har tränat och de ska försöka uppstå det, eller stå för det. Okej, och vilka saker avgör denna match? Speciell situation eller? Jag tror mer fasta blir fasta. För att båda lagen är så duktiga defensivt. Och sen den som kommer längre ner, skapar hörnor, frislaget, det blir avgörande. Okej, tack så mycket. Ha bra match. Tack.